Och den första frågan kommer från Shadad. Hon undrar, sparar du sakerna du får av dina fans? Ja, eller till viss del. Det jag kan spara, sparar jag typ alltid. Jag har så här säckar hemma där jag förvarar allting. Så att, men det beror på. Om jag får för mycket när man är ute och giggar så är det svårt att få med sig allting ibland. Jag försöker alltid, för det är väldigt roligt. Jag menar, jag kommer tycka det är sjukt roligt om, vem vet, om 20 år att ta fram det liksom. Vad är det för saker du brukar få av dina fans då? Mycket brev. Mycket papper liksom. Och sen de yngre kan man få nallar, alltså olika gosedjur och ja, men mycket brev mest kanske egentligen. Hur många säckar brev finns det hemma hos dig då? Och jag vet inte. Alltså säckar, jag har lite så här olika påsar lite här och där, så när jag någon sån här svart säck liksom. Jag har ingen koll, jag har satt ner det i mitt förråd nu och så har jag fått samla på mig det som har kommit på senare tid nu, så får jag försöka städa efter mig efter ett tag. Okej, då har vi Emily som frågar, har du tränat så mycket som Danny hade? Och då kan man ju gissa här att hon menar, för jag vet att Danny hade låg i någon slags diet och tränade jättemycket inför sitt uppträdande i den första deltävlingen. Så det är nog det hon syftar på. Jag tränar nog inte bara för att det var med i Melodifestivalen. Det hade varit lite så här. Men absolut, jag tror jag har tränat minst lika mycket som Danny. För att jag har min personliga tränare. Vi har kört stenhårt med intervaller och inte så mycket diet dock. Jag är lite både emot och han också. Han är också lite emot det där med dieter kanske. Men äter normalt, tränar stenhårt. Jag har gjort sedan oktober. Och ja, hon får gå in och kolla på bilderna på min nya hemsida. Men hur mycket är stenhårt och hur mycket tränar man då? Nej, men jag har kört så här 4 dagar i veckan intervaller liksom. Och sen har jag ätit väldigt bra liksom. Och det är noga, för att det är inte bara Melodifestivalen. Man ska klara av att åka ut på turné hela sommaren och dansa i det tempot som jag försöker hålla och sjunga samtidigt i kanske 1,5 timmes konsert. Det är väldigt krävande alltså. Så att det är väldigt viktigt med bra kondition och fysiken liksom. Ja, Adriana skriver, tja Erik, kan du någonsin tänka dig att flytta tillbaka till Helsingborg igen? Och i så fall varför eller varför inte? Absolut. Jag saknar Helsingborg extremt mycket alltså. För att där är det är så mycket lugnare än i Stockholm. Så ja, det kan jag tänka mig. Kan du tänka dig att göra det nu när du letar lägenheten? Det går inte. Alltså det hade jag kunnat, hade jag förmodligen bott i Helsingborg. Men jag bodde i Helsingborg och pendlade när jag gick i skolan. Pendlade till Stockholm varje helg. Och jag blev typ utbränd av det liksom. Det funkar inte. Jag måste bo i Stockholm just nu. Var i Helsingborg skulle du vilja bo om du fick välja fritt? Helt klart vid Gröningen. Ja, mot Fria Bad där någonstans. Varför det? För att det är extremt fint. Jag älskar det. Jag har alltid sagt, sen jag var lite yngre, sen jag var så här 13 bast och gick där liksom, så sa jag alltid att, ja men, peka alltid på husen där vid Gröningen. Där skulle jag vilja bo liksom. Och så om jag skulle flytta hem, då skulle jag helt klart sikta in mig på att få en lägenhet där. Så, då kör vi en sista fråga och då har vi inget namn. Men det är en person som undrar om du tittar på de andra melodifestivalerna och gissar att de andra deltävlingarna som det syftas på. Absolut. Jag har kollat till den del jag har hunnit i alla fall. Och jag tycker det är bra i år. Jag tycker låtkvaliteten är extremt bra. Alla artister har skött sig jättebra. Jag tycker att det är bättre i år än vad det var förra året, om jag ska vara ärlig. Har du någon favorit? Nej, det är så favorit. Som sagt, det är så. Ja. Jag tycker att Danny har gjort ett riktigt bra jobb. Jag tycker att han var fantastisk i första deltävlingen. Men det är svårt att säga en favorit. För det första så har jag inte sett alla än. Jag har bara sett 2 deltävlingar. Så det vet jag inte. Okej.